Tidigare. Ja, vi hade ju nämnt flera faktiskt också. Funsie tycker jag är absolut bästa hästen, men tyvärr tråkigt läge och det kan innebära visst bekymmer. Party Crasher tycker jag såg jättefin ut. Det är en häst som kan oerhört mycket och har startat i tuffa gäng och har en missvisande rad. Men jag varnar också för nummer 2 Tambour One och nummer 4 Chain Reaction. Bägge de här hästarna som sagt har fart, passande lägen och kommer upp. Få fina lopp i den främre träffen. Så alla fyra ska sträckas tycker jag. 2-4, 12-15. Hur gör VVF-femmans andra avdelning där vi har 6 Bugatti Hall i favoritposition? Ja, du sa att han åkte hit Claes Sjöström för den här, men jag vet inte katten, det kanske var Dozen of Oysters också som han vann tidigare med. Ja, vi hade lite ögon på Dozen of Oysters också och tyckte faktiskt att det såg riktigt bra ut. Bugatti Hall värmde också strålande och tycker absolut att det är en av dem som gör upp om det hela. Men jag, i grund och botten tror jag att det är nummer 9 Kinky Boots som är den bättre hästen. För den här hästen har man förväntat sig stordåd av, men han har ställt till det för sig gång efter annan. Såg dock jättefin ut i värmningen idag, så jag tycker absolut den ska passas. Liksom nummer 11, Ingesson. Så 3 hästar på kupongen här. 6, 9 och 11. Och Ingesson hittar vi på 4% just nu. Vi går till nästa avdelning. Är det favoritskapet delat, Lasse, mellan nummer 6, Heavenly In Love och nummer 7, I Wink Kronos? Ja, det här är ett bra unghästlopp tycker jag och det som imponerade i värmningsväg det var nummer 7 I Wink Kronos. Jag hade 16-300 meter på ett mycket tilltalande sätt och såg riktigt, riktigt bra ut. Heavenly In Love är också en häst som är rutinerad och kan en hel del. Jag tycker också att vi ska stå upp med 8 Global Easy Going och nummer 9 In West. Jag tycker det är bra unghästlopp det här, så det skadar definitivt inte att ha med 4 hästar på kupongen. 6, 7, 8, 9. Och då är ju spårvinnaren tycker jag är nummer 9 som vi såg precis gå förbi här. Jag tycker faktiskt att det är en häst som jag har fascinerats av. Jag gillar den här hästen och jag tror absolut att det här är med lite lopp i kroppen kommer att bli riktigt, riktigt bra. Kanske redan idag dags för seger. In West alltså. Ja. VFM:s fjärde avdelning, ett Vinje Victor favorit för nummer 6 Real Kapital. Nummer 7 Vinje Victor har det passande utgångsläget och är väl den som man som sagt var kommer att få loppet. Real Kapital är ju en topphäst i grund och botten, men som sagt var hämta 20 meter på Vinje Victor kan bli tufft. Så jag väljer att singelsträcka nummer 1. Då gör vi det. Vi går på spiken på Vinje Victor och vänder blad till VFM:s femte avdelning. Hur tacklar du det här loppet med 8 Coffee som favorit? Ja, vi vet ju vad han kan när han är i ordning så att säga. Den naturliga favoriten i loppet är ju nummer 8 Coffee och det har varit också underlättat markant när det har varit en strykning invändigt. Så det har varit bättre plats att vända upp och då tror jag också att det kommer att gynna honom. Så vill man inte spika i loppet innan, då väljer man att spika här istället. Jag väljer att gradera Dr. Coffee som sagt var så fin ut i värmningen. Med nummer 2 Global Dame som har utgångsläget och mycket väl kan stå få ledningen direkt och där kanske han blir hästen att slå. 2 och 8 är givna på kupongen. Då gör vi så. Spiken, det var kallblodigt det. Spiken var kallblodigt. Vinje Victor i den 7:e, 4:e avdelningen. Nummer 1 som har mycket, mycket bra kapacitet i kroppen och har utgångsläget. Lasses luring på VFM. Vad landar vi då? Den hamnar vi redan i den andra avdelningen i form av nummer 11, Ingesson. Bra. Tack så mycket Lasse. Lycka till på VFM.